Välkomna till Santa Pola och Playa Varadero. Vi ska gå upp 400 meter för att kika på en riktigt fin lägenhet med 3 sov, 2 bad, parkering och pool. Följ med så kikar vi. Nu har vi tagit hissen upp ifrån den privata parkeringsplatsen nere i garaget där vi också har ett tillhörande förråd och kommit upp hit till hallen. Här har vi bostadens första sovrum med tillhörande badrum följt av ett rymligt kök. Och därefter kommer vi till det här ljusa och öppna vardagsrummet och matplatsen. Och härifrån så tar vi oss vidare till de andra 2 sovrummen och till badrummet. Från vardagsrummet så kommer vi ut på den här rymliga balkongen med otrolig havsutsikt. Är du ute efter en väldigt fin lägenhet med havsutsikt och närhet till både strand och stad, då kan det här vara helt rätt bostad för dig. Kontakta mig hos Skandiamäklarna om du vill veta mer och välkommen här.